Vi får börja med att prata om vad är det vi pratar om. Alltså vad är Helsingborgs öppna wifi-nät i korthet, Peter? I korthet så är det en idé om att man ska kunna vara uppkopplad i Helsingborg i princip alltid, och att vi vill hjälpa till att se till att i de områden och platser där många helsingborgare eller besökare vistas hänger, att där ska det finnas tillgång till ett öppet wifi-nät, och det ska vara smidigt och lätt. Och i dagsläget så är det nästan 200 platser som vi har öppnat upp det här på. En del är specialbyggda och andra bygger bara på den infrastruktur som redan fanns, så att vi har öppnat upp den. Och det ska Jukka Heino, som är IT-utvecklingschef i staden, alldeles snart få berätta mer om. Men det finns ju en anledning till att vi sitter här specifikt idag. Vad är det vi firar idag, Lars? Jo, det är ju att vi inviger och öppnar upp kanske världens största wifi-område som är öppet, det är kostnadsfritt för den som använder, och det är jättehäftigt att berätta för alla som är intresserade att nu kan man komma hit och surfa. För här kommer verkligen många att hänga. Vi ser redan hur många som hänger här. Ja, ni ser inte det, men det är fullt ett folkhav här framför oss som sitter och lyssnar och är sugna på att få hoppa in. Utöver att Jukka kommer att berätta lite grann om tekniken bakom det här, så kommer vi också få träffa två stycken ivriga wifi-användare härifrån Helsingborg. Den här platsen, Gröningen, som vi sitter på idag, är det någon av er som vågar gissa hur stort det här nätet är som vi öppnar här idag? Alltså du tänker kvadratmetermässigt då? Just det. Jag hörde talas om att det var 12 fotbollsplaner, alltså över 80 000 kvadratmeter. Och hur stort är det? Nu ska du säga jättestort. Det är jättestort. Alla som har sett tidigare filmmaterial från Helsingborg, ni förstår det. Ni andra, ni får gå in och fundera lite grann på det. Om jag har förstått det här rätt, så är ju detta en del av satsningen på att Helsingborg ska bli bäst i världen på internet. Och om vi snart ska prata om varför det är bra för demokratin, så kan vi väl börja med att prata om varför är det bra för Helsingborg och för näringslivet. Rent generellt kan man väl säga det, att jag är helt övertygad om att tillgång till internet, digital infrastruktur, kommer i framtiden vara minst lika viktigt som tillgången till vägar, järnvägar och annan typ av infrastruktur. Så de städer som placerar sig på världskartan för hög tillgänglighet till internet, både via snabbt bredband i marken men också via öppna nät, tror jag kommer ha en konkurrensfördel i förhållande till andra städer när det gäller att locka till sig studenter, invånare, turister, företag. Vi har redan märkt det när turistbåtarna rullar in här och vi står nere vid kajen och talar om för alla de här kryssningsfartygen att här finns det tillgängligt nät, att de skänker oss en tacksamhetens tanke. Men turister och näringsliv i alla ära, det här att kunna sitta och jobba i stadsparken är ju kul, men det finns någonting annat också, Lars, vad handlar det om? Ja, men det är så att även de som kanske inte har så stora tillgångar och de som känner att det är ganska dyrt att faktiskt vara ute på stan och surfa på 3G-nätet, då är det en väldig service för dem som Helsingborgs stad erbjuder här, att man utan kostnad kan faktiskt vistas på de områdena som tillhör de mest attraktiva i Helsingborg. Att där ha ett öppet nätverk, att där inte behöva tänka på att det springer iväg och man liksom kollar nyheterna eller man kollar stans hemsida eller man använder de e-tjänster till exempel som vi redan är jätteduktiga. Vi har 140 e-tjänster, äkta e-tjänster, och vi kommer fortsätta att utveckla dem. De ska man kunna använda naturligtvis även på fritiden när man är ute på stan. Ja, och dessutom så kan man ju sända saker live på nätet. Man kan vara sin egen lilla tv-studio. Man kan inte, precis, man behöver inte bara titta på det andra har producerat, utan man kan göra själv också. Men du var inne på någonting här med 3G-nät och kostnader och sådär. Vi gjorde ju en uträkning där vi kunde se att om man tittar på en timme SVT Play i mobiltelefonen över mobilnätet, så drar det ju ungefär 2,5 gigabyte data. Och det är ju ungefär hälften av vad de saftigare abonnemangen medger idag. Då är det ju klart att det blir en demokratifråga. Men betyder det att vi ska koppla upp hela Helsingborg, att det ska finnas wifi överallt, eller? Alltså man kan säga att det är ju inte ambitionen att ha det helt heltäckande, men ambitionen är definitivt att fortsätta att bygga ut nät där människor vistas och i stråk där vi tror att det finns en efterfråga på det och där det kan höja attraktionen. Jag tänker till exempel längs Kullagatan bort mot söder, kanske man ska koppla ett helt stråk på lite sikt. Vi har också i det budgetförslag som vi presenterar imorgon eller debatterar i fullmäktige imorgon 4 nya platser som är då Norra Hamnen, det är Konsul Olssons plats, det är där vid Petters korvkiosk och där det också blir en ny lekplats. Där tror vi det är viktigt att när föräldrarna sitter där och hänger och barnen leker, så är det bara att kunna ha tillgång till nätet. Men det är också Drottninghög centrum
som är ett område som vi försöker lyfta och där inte minst demokratiaspekterna är viktiga också, där det blir också öppet wifi. Och sen campusområdet, det vill säga innergården på campus är nästa steg. Där sitter studenterna och hänger och då är det också viktigt att kunna vara uppkopplad. Så att visst, bygga ut, utveckla det, men inte heltäckande. Vi vill inte konkurrera sönder samman bolagen som är på den här marknaden. Jag tror vi kommer att få höra Jukka Heino berätta sen också hur man verkligen skruvar och anpassar de här näten för att se till att de inte läcker in i lägenheter och sådär heller, utan det är just till för de öppna platserna. Men vi öppnar en plats till idag också. Det är inte bara Gröningen, utan apropå det här med att försöka bygga ihop stan. Mästerpansplats, hur viktigt är det att få igång det där då? Ja, det känns jätteviktigt att vi också öppnar upp på Söder, och inte minst med tanken på campus och det som vi satsar nu på Söder. Där byggs ju också mycket, det blir hotell, det blir filmstaden och det kommer att vara väldigt mycket folk som rör sig just i de områdena. Och då är det viktigt att man känner att ja, så fort man kommer upp, kollar upp mobilen så och Helsingborg kommer upp. Och det är perfekt att ha det namnet dessutom, för det, ja, man kommer nog inte tänka på så mycket annat än att det här är Helsingborgs egna öppna nätverk. Så det är kanon. Där har ju börjat hända en rolig grej också, att folk sätter upp öppna gästnät hemma och döper dem till Helsingborg. Senast jag hörde från mina nördkamrater så fanns det 20-tal nät i Stockholm som heter Helsingborg. I Stockholm? I Stockholm faktiskt, ja. Och vi ska prata lite grann mer om säkerhetsaspekten så här också med Jukka sen också, hur man hanterar det här. Det får IT-utvecklingschefen svara på. Men det finns ju en annan baksida. Jag vet till exempel att det var föräldrar i Mörarp som var upprörda över att barnen hade porrsurfat på det här öppna nätet. Och är det öppet så är det ju också öppet för bus. Hur bemöter vi det? Vad säger vi om det? Det är viktigt, och tycker jag, att vara väldigt tydliga med att staden kan aldrig bli någon slags censurmakare över det här nätet, utan är internet ett öppet internet så är det det, och då kan inte heller staden gå in och säga att just det där ska vi blocka, just det där ska vi blocka. Det blir en väldigt farlig debatt, utan vi måste i så fall hjälpa föräldrar att kunna ta sitt föräldraansvar både i relation med barnen men också det tekniskt, rent tekniskt. Hur gör man egentligen för att begränsa en iPad eller en iPhone så att man inte kan komma in på olämpliga sidor? För det hade blivit väldigt konstigt om vi skulle börja peka på saker som inte skulle finnas. Så det, då bör vi närma oss någonting som finns i Kina och sådär som vi inte gillar. Ja, men det är jätteviktigt som Peter säger, och tekniken är egentligen ganska enkel, att faktiskt med en enkel knappinställning blockera de sidorna som man inte vill att ens barn ska surfa på. Och jag tror det är viktigt att framhålla föräldraansvaret och egenansvaret som invånare och medborgare också. Det blir jättekonstigt om kommunen ska gå in och blockera vissa, och var ska vi dra de gränserna någonstans? Ja, det står ju till och med om informationsfriheten. Och dessutom så är det så, tror jag man kan konstatera också, för jag har ju i rollen som internetchef har jag fått den här frågan och påstötningar från ganska många håll. Och jag landar ofta just det här med vems norm är det som ska avgöra vad som ska vara tillåtet och vad som inte ska vara tillåtet. Vi är en mångkulturell stad med många olika yttringar, och jag tror det kommer att vara omöjligt att hantera det. Så att, jag kan väl säga att jag är rätt så glad att det är sånt, vad ska man säga, tryck och en sån skärpa bakom idén om det öppna nätet. Två avslutande frågor. Var kom den här idén ifrån? Alltså hur fick ni för er att börja göra detta? Så det är alltid svårt att säga exakt precis var idén dök upp. Men jag vet ju ett sammanhang där både du och jag var med, där vi samlade ett antal spännande aktörer som tänkte kring internet och utveckling, framförallt kring bredband. Där det var ett gäng olika namnkunniga personer med, där den här frågan lyftes bland andra. Och där pratade vi mycket om också att säkerställa ett snabbt bredband fram till alla hushåll i Helsingborg. Det pågår nu ett sånt arbete, och Sundskraft gör rejäla häv. Om ni tittat runt om i stan så ser ni de här skyltarna. Här gräver vi för att koppla upp Helsingborg mot världen. Och i det sammanhanget så väcktes också den här frågan om de öppna wifi-näten. Sen har vi naturligtvis också sett på andra kommuner och städer runt om i världen. Och både Lars och jag är ju lite wifi-junkies på det sättet att när vi är ute och reser så är man ju ute och letar nät. Så var finns det och så? Och det är klart att det spelar också roll. Och det har gjort att vi känner ganska starkt för att Helsingborg ska vara i framkant när det gäller både öppna nät och när det gäller snabbt bredband. Ja, och vi har ju länge haft ett uppdrag från fullmäktige att jobba med det här med e-tjänster som jag var inne på tidigare. Och du sa att jag var ordförande i demokratiberedningen, och den hette faktiskt e-delegationen från början. Och då hade vi ett jättetydligt uppdrag att jobba just med e-tjänster och hur vi kan öppna upp. Och sen har vi fått ett utökat uppdrag att jobba med fler kanaler. Hur når vi medborgarna? Hur kan de nå oss? Hur kan vi ha den här interaktiva kommunikationen? Och då känns det ju klockrent att det här är en jätteviktig del av det arbetet.
Och sista frågan då, vi pratar ju alltid om att det vi gör ska ligga i visionens riktning. Alltså hur ser öppna Helsingborg och den uppkopplade staden ut fram emot 2035? Vad blir de ytterligare stegen vi tar? Jag tror att några snabba steg som kommer ske nu, det blir ett antal nya platser, men jag hoppas också att vi ska få med Skånetrafiken till exempel. Jag vet att Lars har haft kontakt med dem redan kring att våra bussar, våra tåg, alltså kommunikationsmedel överhuvudtaget, att man också ska lätt kunna koppla upp sig där. Jag är helt övertygad om att vi ligger framme och har bland den bästa bredbandsutbyggnaden också i stan. Vi siktar ju på 95% av alla hushåll här och det tror jag vi kommer att nå. Jag trodde det var 100. Jo, men sikta på 95 först. Sen, men 35 kanske det är 100. Mm. Ja, som Peter säger, Öresundstågen och Pågatågen har ju redan idag installerat fritt och öppet wifi. Och när man då kommer till Helsingborg med tåg, man har suttit och surfat på tåget och så kommer man ut och så upp. Va? Här kan jag fortsätta, nu står det bara Helsingborg här istället. Det är en perfekt fortsättning och en perfekt kontinuitet i användandet. Det fina är att du tänker inte ens på att det bara fortsätter att fungera. Fantastiskt bra. Tack så hemskt mycket för pratstunden. Nu ska jag släppa er till lite mer kaffe, lite mer kanelsnäckor och prata med folket här.